salt, peppar och claret jug. Ja. Bra, då kan vi beställa. Vad är det konstigaste som har varit i den? Jag vet inte. Barbecue-sås har jag hört. Det smakar bra. Ja, vi ser. Det smakar bättre ur den. Vad känner du när jag säger Troon? Det känns bra. Henrik Stenson. Givetvis mycket minnen. Det är den största bedriften i golfkarriären och det ska bli skitkul att komma tillbaka givetvis. Det är bollen och handsken som vi hade från 18. Är det den? Ja. Får jag röra den? Ja, ja. Jag har ju druckit ur claret jug. Så. Precis, men det är ju lite sådär som de säger med... Men du, vilka små händer. Jag har ju smedhänder här istället. Ja, men det är två smeder. Ja. Och det där är bollen? Ja. Det är speciellt, kommer ju alltid att vara ett speciellt ställe givetvis. Och The Open är ju alltid en speciell tävling också. Så att kombinerar man alla de här speciella tillfällena så blir det ju någonting extra. Den där höll på att gå i bunkern. Ja, i fairway-bunkern. Den har en sån stopp. Är det den där? Ja, det är från peggmärket. Det är alltid vita peggar med blåa loggan på. Så får du ett blått märke när du har det inside. Ja, så den bollen. Etta, det är bra också. Och den ligger bara här? Ja, den får ligga och vila till sig. Hur ofta tänker du tillbaka på den där dagen? För det blev ju en dag verkligen, även om det var en hel vecka för dig. Sättet som jag vann på, så som hela den veckan var och hur bra golf Phil och jag spelade de sista 2 varven. Och ja, jag spelade bra hela veckan givetvis, men den här matchen, duellen som vi hade och hela det har gjort att det har blivit mer omnämnt och det går ju inte nästan en vecka utan att det är någon som kommer upp på en tävling eller på en golfbana eller någonting och säger att den där, det är det bästa golfen jag har sett den söndagen och era match och allt det här. Så att det är klart att bli påmind mycket mer på grund av hur det utspelar sig än om bara hade vunnit The Open så att säga. Och hade du frågat mig på söndag morgon om tar du en 72-runda idag om det räcker för att vinna med ett, så hade man ju ja tack. Men det blev ju en extra bonus såklart med hela den duellen och sätta mästerskapsrekord och alla de här grejerna. Not only is Henrik Stenson the Open champion, it's the lowest score anyone has ever made in the Open. 20 under par. What a performance! Det var väl mer på de kanske tidigare juniordagarna som man stod där och hade den här 1,5 meters putten liksom. Den här är för vinst. En rolig sidospår var ju Poulter 2008 blev han 2:a efter Harrington på Birkdale. Han står med en putt på sista greenen på 2,5 meter eller något sånt där. Och så vinkar han över Terry som gick caddy åt honom. Och så Terry tänkte bara, han har inte frågat mig på hela dagen. Och så nu så står jag och han en 2,5-3 meters putt på sista liksom för par. Och nu kallar han in mig. Och så han går fram så säger han så här, kommer du ihåg när man stod på puttinggrinen och tänkte att den här är för att vinna The Open? Ja, säger han. Nu har jag den putten så du kan gå och ställa det där borta. Och så satte han där mitt i. Han är ganska kall i de situationerna. Så han kallar över caddien och drar hela den grejen. Och han vad händer nu då? Nej, men nu har jag min sån chans så nu kan du gå och ställa det där borta. Han använde till och med lite värre ord än det. Men det var rätt kul. Så att, det har ju alla som har tävlat i golf skulle jag säga har ju någon gång satt sig i den situationen när de står på en puttinggreen eller någonting som att den här är för att vinna det här eller det här. Jag spelade mycket med Phil det året och vi spelade både på Masters och vi spelade på US Open 5-6 veckor innan och då hade jag spelat riktigt solid första varvet på Oakmont. Och vi stod och väntade, det var segt speltempo och vi stod och väntade så sa han att men, så som du spelar på morgonen så bra du slog bollen sa han, det är sånt som man kan vinna majors med. Så han gav mig en fin komplimang från ingenstans egentligen och
Alltså, ja, det går väl an för dig att säga så länge det inte påverkar dig skojar jag tillbaka. 5 veckor tidigare. 5 veckor tidigare, fast forward. Vi har våra match, vi går om och det är, när vi lägger liksom armarna om varandra när vi går av 18:e grinen så tittar vi upp på han lite så här, sneglar lite så här, kommer du ihåg samtalet vi hade och han bara jajamän, säger han. Vad hände sen när ni registrerar korten? För då sitter ni ju liksom sida vid sida. Ja, precis. Då kommer man in och så sitter du 2 herrar från R&A och så har du ju tv-skärmar där scorekorten är. Och då, är det stelt där inne, eller hur är det? Ja, de 2 killarna från R&A, de har väl inte haft så där många stå-upp-gig kanske tidigare, det vet jag inte. Men ja, det är väl ganska seriöst stämning brukar det väl vara. Men då kollar ju Phil upp på mitt scorekort och ser alla röda ringar. Jag gjorde ju 10 birdies och 2 bogeys sista varvet. Men så säger han bara 10 birdies. Han säger så, du kan dra åt helvete, säger han till mig på skoj då liksom. Citat, hur lät det? Ja. 10 birdies. Fuck off. Och de här gubbarna, de bara de ryckte ju till liksom. Ja, nej, men så det var ju det var en häftig dag ju. Och givetvis var ju det på lite på skoj i alla fall som han sa det. Han har ju sagt att spelar man som jag gjorde den dagen, då vinner man. Har ni pratat om det här sånt där och säger nej, jag är väl lite snällare än att det är inte att jag går in. Du Phil, ska vi ta en dricka och snacka om Troon liksom? Det gör man ju inte. Eller? Om han vill prata om Troon, men det kommer han ju aldrig vilja, så att därför så pratar vi inte om Troon. Men jag pratade med hans agent Steve och han sa just det att nej, men han kunde inte riktigt komma över det där ganska lång tid efteråt att fan, jag spelar ju liksom fläckfritt och ändå vann jag inte. Den här då? Jag har ju originalflaggan i USA. Så caddien brukar jag alltid plocka den ju. Och Garrett tog flaggan på 18 och ramade in den till mig med ett foto och scorekortet som från sista rundan också. Så det har jag i USA. Så det är lite kul memorabilia att ha. 13:e plats, bäst av svenskarna i fjol. Kan du vinna The Open igen? Jag känner ju absolut att jag kan vara med uppe i topp 10 och topp 5 om jag spelar solid liksom, och kan man tweaka det lite till så jag tror ju den där förmågan att vinna, den försvinner ju inte, utan det är ju någonting som man har med sig. Sen tar man chansen om den väl kommer, det har vi gjort en gång tidigare, så att det hoppet bär man ju alltid med sig liksom.